Då äntligen kan vi hälsa er hjärtligt välkomna tillbaka till Ring Knut, och vi får be om ursäkt för lite senare på grund av att den här olyckan vi hade i samband med Pro Superbike för en liten stund sen har gjort att vi är lite senare i programmet. Men nu äntligen ska vi kunna njuta av Camaro Cup som står och mullrar här bredvid oss, Kalle. Och det, man kan bara vända sig om och titta, vi har ett startfält här bakom oss som sträcker sig över en femtedel av banan ungefär, så det är så imponerande. Ja, har vi 15 000 hästkrafter, det starkaste startfältet i längd och hästkrafter, så ja, det här är svårslaget, det är fantastiskt att se. Vi ska ta och titta på poängen efter första heatet här som kördes i förmiddags, där vi har Ted Björk som är mästerskapsledare, följt av Ted Brink på andra platsen, Kevin Engman strålande med där på tredje platsen, Pall ner Marcus på en fjärde plats och Hjälbring på en femte därefter. Och Fredrik Roos som gjorde en fantastisk uppkörning i heat nummer ett nu på sjätte platsen. Då ska vi ta och få ett litet snack som Hubba har gjort här för en liten stund sedan med de förarna som vi kommer få se slås ut på banan. Och vi börjar med Ted Björk. Ja, det känns lite annorlunda att komma in här, men tanken är att vi kommer ett helt nytt team. AirTech med huvudsponsor Ginza, så att det är jättekul att komma till en amerikansk del av racingen, känns det som. Knutstorp, hur passar det här dig? Ja, men Knutstorp har alltid passat mig bra. Och nu står jag i poolen för första racet. Det var väldigt tajt där faktiskt med några förare, men jag fick poolen, så det känns bra. 32 bilar i startfältet. Är det trångt att få ett fritt varv under ett kval? Ja, det kan jag säga. Det var inte så här att man åker ut och kvalar när däcken är som bäst liksom. Utan jag satte mitt varv på 14:e varvet, för då var det någorlunda fritt. Apropå däck, ni har ju visst antal däck under hela säsongen. Jag hade ju räknat med att du skulle bjuda på lite sladdar och grejer. Ja, det hade jag gärna gjort. Men vi har 14 däck på alla tävlingar, så vi måste ju hushålla med dem. Så när jag kommer till nästa race, ja, men då sitter ju samma däck på. Jag får två nya på kvalet. Liksom det, men det är lika för alla, och det är den budgeten som funkar i Camaro Cup och ett bra sätt för mig att bygga team på. Nej, det är oerhört tufft, alltså så här tufft har det aldrig varit i Camaro Cup något år, och så här långt ner hade jag varit någon gång, och jag ska uppåt, jag vill uppåt. Det är härligt att höra lite hungriga vargar i flocken. Absolut, och det har gått bra på testerna, så nu ska jag visa dem. Jag har graffen bakom mig och det är en hel del riktigt snabba som står runt omkring mig där. Så. Men ni har ju bara 13 varv ni ska vara ute och leka. Ja, det är inte många varv så, eller så man får vara riktigt skärpt hela tiden. Har ni mycket reservdelar med er? Spetsplog fram till? Ja, det skulle man nog behövt i alla fall för dagen, tror jag. Kevin Engman, du har sadlat om från JTCC till Camaro Cup. Det är väl ungefär fyra gånger så mycket effekt, hur känns det? Ja, det känns. Det gäller att vara lätt på gasen och ja, ha koll på vad man gör helt enkelt. Eller lite större också? Ja, det känner jag också. Det är svårt att veta vart man har däckarna när man kör i kurvan. Har du hunnit träna någonting? Ja, jag testade två dagar innan. Och det var viktigt, känner jag nu. Ja, riktigt viktiga dagar där för Engman som gjorde en fantastisk första race. Kommer direkt från JTCC, sätta sig i de här muskelstarka bilarna och pallplats. Startlistan då inför hit nummer ett med Ted Brink längst fram i pole position. Och brorsan Ted Björk, eller förlåt, Ted Björk i sin sida startar med 43. Ted Brinks brorsa har kommit längre ner. Alexander Graf startar med 16, nummer 18 Kevin Engman, nummer 47 Fredrik Rosen. Sen har vi bror Brink då, Tobias Brink nummer 1 i sjätte rutan. 96 Marcus Pallner, 28 Rasmus Mårten, nummer 9 Peggen Andersson, nummer 4 Hampus Lindqvist, 86 Fredrik Magnusson, 64 Marcus Larsson. Nummer 5 Andreas Ahlberg, 45 Jörgen Eriksson, 48 Magnus Skogström. Vi har från Norge Björn Vidar Brynnelsen nummer 24, 67 Martin Hansen, nummer 8 Micke Granberg, 77 Micke Wern, 83 Patrik Sundell, 98 Sten Fredrik Akre, 52 Tommy Eliasson, 23 rutan Roger Eriksson, nummer 72, 73 Stefan Jakobsson, 95 Mikael Eklund, 37 Ole Martin Lindum, nummer 13 Daniel Ivarsson, nummer 42 Bjarne Nordahl, nummer 10 Magnus Landell, nummer 76 Jörgen Olsson, 27 Felix Körling, nummer 46 Christer Elin. 32 bilar, Kalle, jag är anförd på att läsa de här ju bara. Ja, och de killarna som sitter i här nu, på grund av den här förseningen av motorcyklarna, så har de fått sitta i bilarna ungefär en halvtimme. Och jag tyckte du hade bra uttryckt, Thomas, här. Det är heta killar, men det är iskalla däck. Jag la handen på flera däck här. De var långt ifrån det racedugliga. Därav får de nu kanske då åtminstone två uppvärmningsvarv bakom safety car. Jag stoppar in huvudet i peggen och sa, hur hanterar ni det här nu när ni har kalla däck? Räcker ett eller två varv? Nej, sa han, vi behöver fem varv på de här. Så att där har vi inte bara ett stort startfält, vi har ett
en svårighetsgrad de här bilarna. Vi ser ju hur Ted Björk ligger och kämpar hela tiden och kastar sin bil fram och tillbaka för att få upp lite temperatur i det. Ja, nu är det lika för alla såklart. Men det gör att det är bädda för sena inbromsningar, låsta hjul och kanske närkontakt. Tuff racing med honom. Ja, alltså, de här bilarna har ju för varje generation blivit lite bättre och lite bättre. Men det var ett stort steg när den här modellen kom förra året. Nu svarar bilarna på inställningar. Förarna säger att det har blivit riktig racerbil. Du kan ha fler inställningsmöjligheter. Men just det att bilarna reagerar på de inställningarna som man gör. För det är inte alltid så. Nej, det ska bli skoj att se det här med fullt startfält på väg nu ner mot Litorna. Vi är dags att släppa iväg detta härliga mullrande race. 13 varv ska vi åka med Ted Björk längst fram i pole position. Och Ted Brink vid hans sida då. Det är Ted mot Ted där framme. Ja, vi ser de sista bilarna. De hinner inte i kapp. Alltså, de är tredjedels varv efter då. De hinner alltså inte samla ihop fältet. Så långt är det. Lamporna tända och vi släcker dem där. Skäckar vi iväg fältet och de mullrar, som du sa, 15 000 hästkraft. De mullrar ner för startrakan på Ring Knuts då. Och det är Ted Brink på insidan sen som kommer. Det går in. Det är Graf där bakom. Starten nummer 16 var det väl som smiter upp Alexander Graf. Kommer supersen inbromsning där på höger sidan. Det är redan ut. Det var mycket starkt gjort och han inte bara redde ut. Han fick dessutom en lucka efter utgången där. Jag tror jag nog att han ska vara glad att de inte satt hårdare emot. Bakom Ted Brink får sen tillsammans med brossarna, de båda gula bilarna. Ted och Tobias Brink. När det är trångt och det är bilar på alla håll och kant upp i H0-kurvan. En bil står i alla fall på tvär och vi har någon ute i gräset. Den som har fått en rejäl smäll där bak i Magnus Krokström. Snart över 48 som det hänger så länge lite delar bakifrån. Som finns med runt den 13-14 plats. Ja, kalla däck H0-en. Det är inte annat än nästan förutspottat. Det är svårt att få igenom allihopa där. Nu ska vi se om vi klarar oss undan med bara en gul flagga. Vi har en utmaning här. Vi har Fredrik Rosson. Var det Fredrik som var uppe på Ted eller var det... Han är uppe nosa ordentligt på Ted Björk. Fredrik Rosson gjorde en fantastisk uppkörning från 15 platsen upp och har riktigt bra tempo i sin bil. Står som är 45, Fredrik Ros. Förlåt, 47 är det han har. 45 är på väg in i depån. De är identiska de här bilarna, de två. Med... Björk Eriksson, nummer 45, som har fått en rejäl smäll som är på väg in i depån. Alexander Graf, startar med 16 uppe i toppen. Ja, här gäller att balansera just de här första varven där däcktemperaturen inte är tillräckligt bra. Hur mycket vågar man chansa? Hur mycket vågar man luta sig tillbaka mot att du har det grepp som du behöver? Eldar du på för mycket med bakdäcken så får du obalans understyrt. Det är ju det som kan vara lite grann för Ted Björk. Men tittar man på de här längst fram nu så är han rookie i klassen. Han har blivit utmanad utav Ros. Fredrik Ros försöker hitta luckan på insidan av Ted Björk. Men Ted är rutinerad där också. Eller åka bil, men inte med Camaro direkt. Det är första säsongen för hans del. Medan både Graf där framme som blev två i mästerskapet i förra året. Och även Fredrik Ros som var en av titelutmanarna. Och båda bröderna Brink där bakom har ju nu ett par år på nacken i klassen. Så de kan ju de här bilarna. Tobias Brinker snabbast, 1-2-3-8-3 före Tobias. Ja, i det här fallet så har vi Björk som faktiskt håller upp startfältet lite grann här. Det är fria spår för Graf. Problemen för start nummer 77 är Micke Wern, en av de förarna som vi trodde skulle kunna vara med och slås upp i absoluta toppen. Tvingas tyvärr bryta med en skadad bil. Det är synd, Wern är en förare som mycket väl kan ta pallplats där uppe. Start på 7, Ted Brink. Det går rätt för honom in genom lite och svänger när han försöker hänga på Fredrik Ros där bak och framförallt hålla undan för sin bror där bakom. Nu kommer Ros igen uppe och försöker hitta luckan en gång på utsidan och med Ted Björk. För nu går det riktigt, riktigt fort där inne, men Björk har insidan, kan bromsa in. Ros försöker finta in och komma på insidan av Ted Björk men får backa tillbaka. Den som tjänar mest på detta är ju Graf där framme som får en liten lucka ner till Björk. Ja, det skiljer över halvsekunden mellan Björk och Graf på senaste varv. Ja, det går. Alexander Graf som sagt har varit teamkompis med Thomas Engström förra året i just Camaro Cup och var den som fick backa undan där och ta den där andra platsen. Oh, det släpper igen för Brink.
Samtidigt som Ros är riktigt, riktigt het på Björk nu. Försöker på utsidan där in mot Kvästforstemuren. Ja, han är helt ur takt här. Du får inte rytmen som man behöver. Och här kommer attacken. Nu kommer han på insidan. Frågan är om Ted Brink kommer släppa för in honom där. Ted får insidan. Men vi har Fredrik Ros uppe på andra platsen. Nu kommer det bli åka av. Ted Brink hade ursprungligen, förlåt, Ros hade ursprungligen pole position inför första loppet. Men fick ett tidstillägg. Gjorde den fantastiska uppkörningen som du nämnde inledningsvis. Och nu börjar jakten på Graf. Vi åker med Ted Björk då. Nerpetad till tredje platsen. Jag vet inte hur duktig man är i STCC eller vad man håller på med. Det är som ny i en klass. Jag vet inte vad man heter eller vad man gör. Så är det tufft. Det är, man ska sätta sig i kunskap på bilar. Man ska sätta sig i respekt för sina motståndare också. Jag är ändå imponerad av Björk att han... Ja, definitivt. Ja, han är en stjärnförare, det vet vi. Men att ge sig in och vara uppe i topp tre från start, det här har han gjort riktigt bra. Nu ska vi bara se om han kan få några fria, lugna varv till Björk. Så kommer han säkert hitta tempot igen. Ja, bröderna Brink jagandes där bakom. Alton och Karlsson smyger upp Marcus Palmer som var imponerad på mig i förra heatet. Smyger på bra där bak på sjätte platsen. Peggen Andersson på sjunde, Fredde Magnusson på åttonde och 86. Kevin Engman på nionde. Engman missar lite grann då i starten. Men Engman är ju, jag har jätteimponerad som är just nu uppe och attackerar då. Inbromsningen ner mot startsvängen så har vi Kevin Engman på insidan. Och med Fredde Magnusson och vi har Engman uppe på en, vad blev det, åttonde platsen då för Engman. Kommer från en JTCC-bil med, vad är det, 160-170 hästar någonting. Ja, på sin höjd. På sin höjd, ja, då går de bra, menar jag. Ja. Och så sätter sig 440 hästar här och bakhjulslift och allt vad det innebär. Ja, det är härligt att se. Unge Kevin Engman. Vi brukar prata om det är teamorder eller inte, men om man har... Heter det brödraådrar? Det tror jag inte heller i det här startfältet. Det är nog en tredje intern kamp. Först är det en kamp mot alla konkurrenter. Sen har du teamkompiskonkurrensen. Och i det här fallet familjeäran. Det finns bara en enda ord hos Brink-teamet där. Det är att ni får göra precis vad ni vill. Men kör ni på varandra så är det själva som lagar bilen. Det är pappa Tommy har sagt det. Det är liksom, that's it. Och precis gör de inte det. Nu försöker de i alla fall på insidan då och backa tillbaka. Tobias Brink, före Ted Brink, start nummer 1 och start nummer 7 med sina Mekonomen-sponsrade bilar. Efter sexan tvingas tyvärr bryta Christer Elin. Rulla in i depån, han menar på våra fötter. Kommer han igen på insidan där? Det här skapar ju återigen ett andrum för Ted Björk. Hålla lite koll bakåt också för Palner och Peggen kommer där bakom. Peggen annars så är det snurrning utav, är det 52an där som är Tommy Eliasson tror jag det var. Visst var det Tommy Eliasson som studsar av lite grann. Tobias är ju helt klart den snabbare utav dem här. Det är som att säga, man vill inte släppa förbi och framförallt är det brossarna bakom oss. Jag glömde. Det sladdar friskt för Ted här. Engman går bara bakom nu på åttonde platsen. Går riktigt fort och sätter 1-0-2-2 och sätter sitt snabbaste varv detta, under detta heatet. Palner går också bra som ligger nu precis på ryggen. Där kommer han på insidan. Och då får väl Ted släppa både Tobias och Palner. Visst får han göra det. Livsfarligt kommer ut på utsidan. Två platser ner. Det är härlig close racing. Kan han hålla i på ytter nu så har han vänstern i nästa. Och det klarar han. Detta är bra close racing. Han tar tillbaka den platsen. Det är schysst. Riktigt schysst kört att ta på det. Men. Han försöker på insidan hålla i där innan. De är fortfarande en liten touch mellan de två. Men det är inget oschysst alls. Ner i lite och svänger Palner på insidan. Och med Ted Brink. Och nu där tar det slut för Brink i den fighten i alla fall. Nu får han Peggen på utsidan. Ja, det är härligt att se sida vid sida, inte en och två kurvor. Oh, aj. Där högde i tyvärr för Brink lite grann ute i gräset där Peggen inte gav det där sista rummet. Men Peggen tappar, kommer tappa för detta själv också, för där kommer Engman på insidan och smiter upp. Och Peggen får släppa även Magnusson och trillar ner själv två platser då.
var lite för lite utrymme där för Ted Brink. Och så hugger det i plasten direkt i nosen. Det är plastik. Plastik fantastik det här. Det är ett röramsbygge i under och sen så klär man det då med de här olika korsdelarna i plast. Så petar man in en stor V8-motor och en gammal, hedlig, trevlig växellåda. Är det dynamiskt så påverkar det här självklart, men bilarna har inte så mycket downforce, utan hur det är dynamiskt kanske mest påverkar är nog farten rakt fram. Ligger släpa in lite grann i marken också för Ted Brink i den här fronten, och det är frågan hur länge han får åka vidare, men han fortgår det i alla fall. Han upp attackerar Peggen som inte så där han vill släppa förbi. Brink ner i en bromsning, Peggen då inne med Skobo-reklamen. Sen gör han en klassisk blockering där Peggen låter bilen flyta ut och inte ge möjlighet för Brink att komma förbi. Det är klart att Ted Brink är frustrerad, irriterad här och har hon som sticker ut genom hjälmen. Men Peggen snurrar av! Visst gör han det, och det såg nästan ut som vi såg Mattias Andersson här innan idag i STCC göra. Kommer lite för långt ut höger, hopp, släpper det. Alexander Graf. Det börjar bli varmningar för hans del också där framme. För Alexanders del. Han har ju ett par bilar som fixar lite stryk den första varvet. Alexander tar sig på förbi utan några problem. Har den där luckan på sekunden ungefär ner till Fredrik Roos. Men Fredrik Roos är faktiskt den som är snabbast av de två. Det är han dock uppehållen av gulflaggan när safety car-skylten är uppe. Ser jag ingången på startsvängen. Safety car kommer upp här nere också. Vi har safety car ute på banan. Det ger lite möjligheter och... Jag har inte någon koll på varför vi har en safety car. Vi har inte fått det i bild och det är ingenting vi kan se. Jag kan tyvärr inte se här heller från vad som står, om det är i startsvängen eller vad de... Ja, dessvärre har vi ju bara två och ett halvt varv kvar. Hoppas att det är någonting vi kan få undan relativt snabbt. Här kommer en repris. Ja, lite repriser från inledningen då. Här graf och inledningskalabaliken och klättrar på varandra. Jag ser 77-an där. Det är Micke Wern och det är fler som får sig rejäla smällar där uppe, så även Olle Martin var lite inblandad. Och sen har vi då när Ted Björk får ge sig mot Fredrik Roos som är just nu den som känns hetast där ute. Detta är alltså tidiga bilder för den som har kommit in under loppets gång. Detta är tidiga bilder av racet. Vi har en safety car situation nu. Längre ner fältet där, 37-an, den gamla mästaren Olle Martin Lindum, och så Tommy Eliasson som får en liten touch. Det där han flyger ut och sen in i räcket för Tommy Eliasson. När man är så sårbar mitt, när man ligger mitt inne i den svängen också, det behöver inte mycket tryck för att du sladdar av. Nej, verkligen inte. Och så brödrafajten mellan Tobias och Ted Brink, där Tobias är den som drog längsta stråt där och kunde ta sig förbi, och så hängde självklart Marcus Pall ner på bakom sen också. Jag har fortfarande inte sett varför vi har en safety car. Det är sköna bilder att titta på. Palner, ja. Peggen och står Ted Brink. Ja, den här underbara fighten sida vid sida. Först upp innan hårnålen, genom hårnålen. Vänster, höger, ner i liton här. Men det finns, det saknas en... Ja, det är egentligen inte platsen, utan det är snarare greppet, att han är en... bilbredd för långt ut till vänster, och där har du inte samma grepp. Sen han försöker ta tillbaka där, och Peggen, han med sin enorma rutin trycker till lite grann där och bara markerar att glöm det. Du kommer inte förbi. Jag ser en med safety caren här, för jag... Här har vi Peggen som jag inte riktigt uppfattar mer än att han helt enkelt... Det kan vara att han kommer lite för långt ut där till höger. Ja. Har han för mycket broms när han styr in i kurvan, då är ju också tendensen den att man, om inte låser upp, ändå tappar fotfästet bak. Där har vi det. Ja. Anledningen, 72an där som kommer få lite bärgningshjälp, Roger Eriksson. Kurva 1, och står man så nära bakkanten så är ju risken uppenbar av någon annan som gör något liknande misstag. Kör in i dem. Så att, det här är ju helt klart en korrekt situation att ha safety car. Och tyvärr då får vi konstatera att de är ute på det sista varvet, så att vi kommer ju få
defilering hem då för Alexander Graf som kan möta lite tråkigt. Det tycker man själv också när man sitter i bilen där inne, att det är självklart att segern alltid bra ju, men få möta den under safety car, det är ingen som vill det. Nej, det är i så fall bara en, och det skulle ja, möjligtvis vara Graf som kan pusta ut och redan nu jubla inne i bilen. Skönt ändå för Fredrik Roos där bak som kommer, han kommer självklart vara besviken efter detta, för att han ville utmana, men han har gjort en fantastisk uppkörning, plockar sig upp 12-13 platser första racet och sen fortsätter nöta på att ta pallplats här. Mycket bra. Bra helg, kommer vara en av de stora utmanarna framåt mot just Graf, Björk och gänget där uppe. Ja, som ni ser så går vi nu mot flaggan och safety car. Safety caren lämnar lite symboliskt när vi plockar fram målflaggan och låter dem rulla in. Får vi vackert höra det där härliga V8-mullret en sista gång. Där Graf då som sagt har plockat hem seger för Fredrik Roos. Ted Björk tar pallplats. Tredje platsen för Ted. Bra inledning på hans karriär i Camaro Cup. Bakom sen då Tobias Brink och Marcus Palné. Jag står och tittar i listan här. En kille som vi har glömt att nämna som har gjort en enorm uppkörning är ju fornemästaren Ole Martin Lindum, startar med 37, som har kört upp sig. Slutar på 11:e platsen, alltså det är 15 positioner han har mosat upp sig genom fältet där. Det är klart imponerat. Han kan fortfarande, Ole Martin. Inget snack om det. Det ska bli skoj att se. Graf före Roos och Björk, där har vi bekräftelsen då på 1, 2, 3, och det är en mycket lycklig Alexander där inne som kan vinka till publiken med tummen upp inne hos Alexander. Och det klassiska Gulf-märket mitt uppe på huven. Som sagt, det var teamkompis förra året när han hade Thomas Engström med i teamet som då plockade hem mästerskapet också. Och sen hos Ted Björk. Ja, han måste vara mer än nöjd den här helgen. En seger. Svettet är gått in i bilen också. Skönt att kunna kyla av sig lite grann. Men det är ju några grader. Även om de här killarna åker med öppna sidorutor, det är NASCAR-inspirerat, så blir det en 40-45 grader utan att problem inne i bilarna. Och sen så kan man ha all skyddsutrustning. Så att det, jag brukar jämföra med det som att ta träningscykeln och flytta in i bastun ungefär och sitta där och cykla. Ja, jag minns en sån bild av, jag tror det var Rickard Rudell faktiskt, inför något lopp, om det var Le Mans och så. Det var någon artikel där han just trampade motorcykel i bastun. Okay. Jag prövade också det, men det var godare att ta en öl och cykla en annan dag. Ja, det tycker jag lät smartare. Vår sak ska ha sin plats. Alexander Graf på väg in och det är en lycklig sådan, och Hubberberg, du står där nere och kan få det här första riktiga glädjevrålet från Alexanders sida. Jajamensan, här har vi en riktigt glad kille och de har fått en liten extra dörr, vet du. Kom ut lite nu, får vi höra lite glädjerus. Det var ett otroligt race ni bjöd på idag, va? Yes! Grattis! Tack så hemskt mycket! Det där var, fick du kämpa lite grann? Ja, den här helgen har du kämpat glöd. Och så fick ni vänta lite grann på starten och få upp lite värme. Jag tänkte det här gör gott för mig. Nu blir de andra oroliga. Måste nog ha varit det. Berätta lite om racen. Ja, väntetid. Grabbarna har gjort ett enormt jobb med bilen. Det är dem att tacka, hela teamet. Guldstart! Först går lamporna, får till det perfekt. Lägger i trean. Bra skjut. Och så tänker jag, nu bromsar jag ganska tidigt. Så jag rycker in på innen och bromsar mig om. Och sen hade jag ett bra race. Men jag är slut nu. Du är slut nu? Nu är jag trött. Ja, men ni ska ju åka med varm nästa gång. Ja, men då har vi tränat lite mer. Ja, då kanske avgassystemet håller också. Grattis ännu en gång. Så ska vi höra min kille, Roos. Han är väldigt populär nu, den här Roos. Ja, grattis. Tack så mycket. Ja, det är slagsmål om dig nu idag. Ja, det verkar som det. Grattis. Du fick kämpa lite en stund där för att komma om han. Tycker han kör hårt, Teddan? Nej då, det gör han inte. Det gör han inte. Vi kör nog lika hårt allihopa, tror jag, där framme så. Ja, men ni bjöd ju på enormt fint close racing. Ja, jag tyckte det var bra gjort från alla parter liksom. Och det var inget fult eller någonting från någon sida. Så det var fair, tycker jag. Det är lite extra roligt att köra om Ted Björk, va? Det är extra roligt att köra om alla.
Det är alltid kul. Det blir ju en liten skåra i sänggaven. Ja, det vet jag inte. Det hade varit roligare att köra om dig, tror jag. Ja, jag kommer att spela någon gång kanske. Grattis ännu en gång. Tack så mycket. Så ska vi höra lite med den här Ted Björk. Fantastiskt. Vi måste få kidnappa honom lite. Vi kör ju direkt sen. Lite snabbare killar. Grattis ännu en gång. Tack. Det känns så. Men nu fick du kämpa lite. Du tappar lite speeden. Jag tappade någon cylinder också på motorn. Så att jag är jävligt nöjd att stå trea och samla poäng för mästerskapet. Jag tappade en cylinder, tror jag, eller två. Ja, men nu håller du på med handikappsnack här. Nej, du försöker ju köra från dem på sju cylinder, eller vad du säger? Exakt. Nej, men jag, om vi säger så här då, jag försökte, de här gamla STCC-takterna kom ju in, där jag försökte stänga för Fredrik. Då visade han mig direkt, bang, bang, sa att du kom inte hit. Så då fick han åka. Men jag tycker ni uppförde det ganska schysst ändå. Ja, det var absolut. Ju ett fint publikfriande race. Ja, men det var skitbra. Alltså jag stängde några gånger, då fick jag några törnar, så det, jag ska inte hålla på att stänga längre. Utan jag hade inte riktigt speeden i motorn då, för det misstände. Så det var bara att flytta sig. Så jag är glad för att komma trea. Ja, men det är ju underbart. Vad gillar du här? Är det kul? Nej, det är skitkul. Det blåser i håret nästan och det blåser in och luktar fränt och manligt när man startar en V8 på starten liksom ruff, mullrar det igång. Härligt! Härligt, grattis! Tack! Så ska vi få en slutställning på det här racet. Vi ska få en slutställning i Hubbeberg med Alexander Graf då som vinnare, följd av Fredrik Roos på andra platsen, Ted Björk på tredje, Tobias Brink på fjärde, Marcus Palmer på femte, Fredrik Magnusson på sjätte, Ted Brink då knäser sig på sjunde platsen. Ahlberg in där på 8, 9 för Kevin Engman och 10 för Marcus Larsson. I mästerskapsställningen så toppar Tobias Brink med 52 poäng för Alexander Graf med 42. 38 poäng var det till Ted Brink och Andreas Ahlberg där på tredje, fjärde platsen. Hampus Lindqvist på femte, Fredrik Rusk på sjätte. Sjunde för Ted Björk och 8 för Peggen Andersson. Och där har vi Camaro som nu får vila 2 veckor innan dags för Mantorpstävlingen den 20 och 21. Alldeles strax är vi tillbaka med Carrera Cup och sen laddar vi senare i eftermiddag för STCC Heat 2. Men Carrera Cup om en liten stund.